se bara det finns något läge bara. Vad säger du? Om det var något speciellt med den här. Alltså det är kanske någonting som skulle symbolisera ett ljus som man tänder eller något sånt, eftersom det sa att just här inomhus på grund av säkerhetsskäl får vi inte tända levande elden. Fernanke on koki. Radosna Chori. Ja. De är själva utan skor, men de har andra skor.